tack så mycket att jag får komma hit idag. Och faktum är att jag då är ju egentligen inbjuden för att representera Malmö stad, vilket känns ganska häftigt. Och det är klart att jag sa också till arrangörerna att ni borde ha Malmö stad här. Men det som är lite roligt med vårt projekt då, som vi har gjort tillsammans med Malmö stad och med Malmö högskola, det är att det var just ett samverkansprojekt, och det är väl i den egenskapen som jag är här. Sen är jag extra glad att få komma till Göteborg eftersom jag är uppvuxen i Åsa, men har bott i lite andra städer sedan när jag flyttade från Åsa vid 86 någonting. Men det är jättegott att vara tillbaka i Göteborg, och det var ju fantastiskt väder, så att härligt. Men jag vill börja med att ge er en liten glimt av den skola som jag har arbetat med nu i 4 år, och vi avslutade projektet i våras. Så jag låter rektor på skolan få tala. Yes, filmdags. Och den. Jag är orolig för framtiden. Det känns viktigt att ge eleverna nyckelbegreppen och tankemönster. Att jobba med hållbarhetsfrågorna i utbildningen är ett sätt att ta vara på att unga människor faktiskt har ett engagemang, men man behöver också verktyg för att se att man kan vara med och påverka. Om det ska implementeras i alla ämnen så krävs det tid, och det krävs uthållighet och det krävs stöttning. Att det är ingen självklarhet att bara för att man jobbar i skolan så kan man väldigt mycket kring hållbar utveckling. Då vill vi uppnå att lärare och elever känner den här liksom enorma lusten och längtan till det hållbara samhället. Vi vet ju redan att vi måste agera, och som elev kräver jag att skolan ger oss kraft och kunskap att kunna vända utvecklingen till det bättre. Ja, där fick ni se några av dem som jag har jobbat väldigt, väldigt nära under 4 år. Och det har varit en fantastisk resa. Och precis som Bastian här, som vi följde i 3 år under hans tid på gymnasiet, så är det ju så att vi vet att vi ska agera. Och det är massa saker vi ska göra. Naturskyddsföreningen vill försöka vara ett stöd, och det är vi över hela Sverige. Vi är ju extremt många som jobbar för Naturskyddsföreningen, och sen är vi några stycken få som har förmånen att få vara anställda. Jag är heltidsanställd på Rikskansliet i Stockholm, men reser runt och jobbar tillsammans med förvaltningar och representanter från olika kommuner. Detta är våra huvudsakliga sakområden, och det är säkert så att flera av er har olika kontakter med Naturskyddsföreningen, och några kanske till och med medlemmar. Men vi har också haft en speciell satsning på skolan, och det är där jag har jobbat i huvudsak för Naturskyddsföreningen. Och det är därför att utbildningen är extremt viktig i det här stora framtidsarbetet som måste göras. Och det kanske viktigaste med det arbetet är egentligen att ingjuta framtidstro, tron på att vi människor kan göra det som alla dessa klimatavtal och internationella överenskommelser och nämndsbeslut säger. Det vill säga att var och en av oss kan vända den utveckling som vi själva har satt oss i. Och den framtidstron, den måste vi hitta olika verktyg och sätt att ingjuta i barnen. Och det hoppas Naturskyddsföreningen på att vi kan göra genom att ta fram olika pedagogiska modeller, göra pilotprojekt och så vidare, och förse skolan med en hel del olika övningar. Den här tjejen känner ni igen, va? Malala. FN har valt att använda henne som annonsflicka här nu för mål nummer 4 av de 17 globala hållbarhetsmålen som är antagna sedan ett år tillbaka. För Sverige betyder det att vi har en så kallad Agenda 2030 som ni allihopa, samtliga förvaltningar, har ett ansvar att på något sätt levandegöra. När det gäller mål nummer 4, som då handlar om en utbildning, inte bara vilken utbildning som helst, utan en utbildning med kvalitet, så finns det ett undermål som heter 4.7. Och där handlar det om att alla unga människor har rätt till att få en saklig och begriplig utbildning om hur ska jag bidra till en hållbar värld, och vilka mekanismer, vilka saker är det som är icke-hållbara, och för att varje medborgare sen ska kunna bidra till en hållbar utveckling. Den här modellen känner ni igen, kanske?
Det är faktiskt Stockholm Resilience Center med Johan Rockström i spetsen som har satt den här modellen som är en liten annorlunda schematisk bild av de 17 målen. Och den bygger nämligen på att biosfären, det som Rockström brukar prata om, planetens gränser, det är liksom det som är fundamentet för att vi överhuvudtaget ska nå de andra målen. Så vi kan liksom inte jobba med alla olika mål separat för sig, därför att jag jobbar på, inom socialförvaltningen, så jag jobbar ju bara med de sociala målen eller med att se till att folk får försörjningsstöd och så vidare. Nej, man måste liksom förstå att planeten sätter gränserna för oss. Det är den spelplanen vi är på, och därför så är ju naturligtvis Naturskyddsföreningen väldigt, väldigt engagerad i att vi på olika sätt jobbar mot att få ihop de här målen. När det gäller skolan så har skolan ett särskilt ansvar, och det är ju satt i de statliga styrdokumenten, så det finns massor med fina skrivningar för både lärare och rektorer och inte minst skolhuvudmän då att ta fasta på. Detta är vad som står i läroplanen. Så när vi gjorde modellskolan tillsammans med Malmö stad så var det ju inte så att vi hittade på grejer som vi skulle göra utan på det som de redan gör, och så ska vi trycka in lite nya roliga tjohejiga projekt och så ska vi göra massa roliga saker så eleverna tycker det här känns spännande. Utan vi ska försöka på något sätt göra det som står i styrdokumenten. Men detta är svårt för lärarna, för det är svårt för oss allihopa att förstå hur ska vi prata om klimathot utan att bli helt paralyserade. Hur ska vi prata om människans förmåga att skapa nya lösningar utan att känna att ja, men det är ju ingen annan som gör någonting, så varför ska jag göra det? Och att det bara känns som massa uppoffringar. Därför så är det viktigt att när man då implementerar det som kallas för lärande för hållbar utveckling i skolans värld, att man också tänker på hur skolan organiserar sig, hur lärarna tar sig an de här frågorna, hur det gestaltas i undervisningen. Och att man faktiskt läser sina styrdokument, sin läroplan en gång till för att leta efter, jaha, det är det här vi ska göra. Det här är en av de biträdande rektorerna på Malmö Latin gymnasium. Viktigt med fortbildning, viktigt att få ut verksamheten. Hon står och hovar här. Malmö stad är väldigt, väldigt stolt över sina blåa ytor, som de säger. De har ju väldigt ont om skog och det är väldigt, väldigt förtätad stad. Men de har gott om blåa ytor och det är man väldigt, väldigt noga med att lyfta fram. Så ut med lärare och rektorer, även ni som sitter i utbildningsnämnder och andra. Ut och utforska och känn själva vad som finns där ute. Och sen kanske vi ska ta barnen ut till de här miljöerna. Lund har nu tagit hjälp av oss att göra någon slags liknande modellsatsning. Och ni kommer få ut den här presentationen så att ni kan få titta igenom hur man har tänkt här. Men även i Göteborgs stad vet jag att det pågår massa spännande pilotprojekt. Igår kväll var det några som sökte upp mig för att de inte kunde komma på den här konferensen idag. Och därför så vill de passa på att liksom bolla några idéer kring ett skolprojekt i Majerna Linnés stadsdelsförvaltning. Men det här är mål som Lund har satt upp nu då, med att man ska liksom få en stärkt kunskap om hållbar utveckling i hela skolorganisationen och att på något sätt få en stärkt kunskap om vad lärande för hållbar utveckling innebär och så vidare. Och därför så vill man samarbeta med oss. Men jag vill framförallt visa en annan bild här. Här finns lite checklister också på vad skolledare behöver fundera kring innan man kan sätta det här i verket så att det inte bara blir en pappersprodukt. Den här bilden tycker jag är rolig. Den skulle jag nästan vilja avsluta med nu för tiden börjar rinna ut. Jag har någon minut kvar. Det är ju alltså inte en skola och en frivillig organisation som kan klara av att få till ett lärande för hållbar utveckling. Utan detta är, och då ska jag säga, det är ett urval av de samarbetspartner som Malmö Latin gymnasium använder sig av för att levandegöra det som står i styrdokumenten. Och nu förstår ni att det är en stor samverkan mellan de olika externa aktörer och skolans lärare och skolans skolledare. Och det är där ni kommer in också, för vi har alltid pekat på stadens egna sakkunniga, kommunens egna förvaltningar och sakkunniga och alla de mål som finns som ni strävar efter. Se till att det blir tillgängligt i skolan, att lärarna känner till detta och att eleverna därmed får jobba med det på ett aktivt sätt. För det ger ju verkligen framtidstro när man börjar se att men gud, det finns ju beslut från politiken. Och på något sätt så hjälps vi åt att införliva detta.
Forskningen är naturligtvis viktigt, inte minst inom skolans värld. Om man ska jobba med utbildning så måste det vara vetenskaplig, vila på vetenskaplig grund. Och därför så har vi alltid använt oss av forskare i våra skolprojekt för att lärare ska känna sig trygga med att aha, men det finns någon slags substans i det här som vi nu fortsätter att förmedla. Så finns det mycket att läsa om projektet också, av kanske lite enklare karaktär i bland annat i en del facktidningar då, som finns inom skolan, men också i andra. Så det var väl det jag skulle säga så där lite på kort. Ja. Tack. Underbart. Tack. Tack Sofie. Stanna kvar, stanna kvar. Kan du bläddra tillbaka till det med alla namnen på? Mm. Den, ja. Den är god. För mig blir ju det, ni gör en jävla massa grejer och ni är en del av det som samverkans- eller samarbetspartner. Mm. Hur i helsike gick det till? Ja, det för det där är ovanligt i mina ögon i alla fall. Ja, det, är det. Det brukar stå ett eller två och sen är det, för ni har ju nått apropå kritisk massa, ny norm. Så hur ser de nycklarna ut? Hur ser de ingångarna ut? Berätta för oss där. Alltså, hur ser det ut? Hur kan man få så här många samverkanspartner till en skola? Är det liksom en lavin, öppnar man och så börjar det hända? Eller är det, ja, det kan jag säga. Det är faktiskt jätteintressant att du säger det. För att när lärare börjar vända sig ut mot samhället och börjar prata med företag och börjar prata med civilorganisationer och så vidare, så blir det, sprids ju. Och man kan faktiskt till och med sätta det på sin hemsida. Att vi söker samarbetspartner och att vi vill samverka med samhället. Vi vill inte bara att samhällets aktörer kommer in till skolan. Vi vill också komma ut till er. Det brukar vara ett problem för många skolor naturligtvis att ta med sig en grupp elever ut. Bara själva förflyttningen är både säkerhet och pengar och så vidare. Men man får försöka lösa det. Och framförallt jobba med dem som finns nära skolan. Men då tänker jag automatiskt att orden står i rätt ordning i alla styrdokument. Beslutena finns. Mm. Men det är någonstans i den här attityden av öppenhet. Min fördom säger att det beror på enstaka individer som har den attityden av öppenhet. Har jag fel då? Mm. Till viss del tycker jag att du... Berätta. Ja, jag tycker egentligen att du har lite fel där. För att när vi har tittat på det här ur flera perspektiv och jag har pratat med fruktansvärt många skolledare under årens lopp. Det är egentligen en organisatorisk fråga. För jag tror lärarna, de ser glöden som tänds. Jag tror alla som har barn i skola, eller man tänker tillbaka på sin egen skolgång, den gången vi fick göra den där exkursionen, den där gången vi fick åka och hälsa på det där företaget när jag fick praoa, det kommer jag ihåg. Alltså, så fort man tar in samhället i undervisningen och på något sätt, ja, det blir ju aktualiserat och det känns mer verklighetsbaserat, då händer det någonting hos eleverna. Så alla lärare vet att det där är, det stimulerar lärande och det stimulerar att man vill ens bara komma till skolan för att man vet att det ska hända någonting annorlunda. Men det måste möjliggöras för lärare. Ja, precis. Hur gick det möjliggörande till? Ja, jag skulle säga så här, för skolledare så handlar det om pengar. Det handlar om pengar och tid. Så ni som har möjlighet att påverka de pengarna, det är bara sätt av, öronmärk, se till att skolorna får resurser som är öronmärkta för att kunna samverka med det omgivande samhället. För då kan man få in de här. Sen kan man också vara duktig som olika nämnde då, att avsätta speciella mål med speciella resurser för att civilsamhället ska bli starkare. Så att de också finns tillgängliga för skolorna. Skapa kulturella mötesplatser, möjliggöra liksom det skapande processen, de kreativa tankarna, det finns. Har man en naturskola i en kommun, ganska många kommuner har naturskola som är ett slags pedagogisk resurs för skolor, för alla skolor. Se till att satsa bra pengar på dem. Se till att miljöförvaltningarna och alla förvaltningarna har tjänstemän som har som sitt uppdrag att vara ut och besöka skolor och prata med skolorna, prata med lärarna. Säg, hur kan vi hjälpa till? Vi vill vara närvarande. Vi vill att ni ska känna till vad vi jobbar med. För vi behöver också inputen ifrån eleverna. Vi behöver de unga människornas tankar. Men så att det finns både det tradition, kanske någon individ som tycker ja, men det är ju matten nu och det är PISA-mätningar och man blir så stressad av det. Och rektorerna har, det är en väldigt, väldigt stressig miljö att jobba i. Men fanns det någon lonely nut i historien här? Ja, det är väl Maria Jarlsdotter möjligen då, rektorn. Är det hon med hoven? Nej, det var Birgitta, men det var Maria Jarlsdotter som säger kan vi så kan. Alltså, det här är en liten kortis, det är en liten trailer av en lite längre film som ni hittar också på sajten här på länken som jag har skrivit. Men det är hon som är rektor för den här skolan. Och hon och jag träffades då
för flera år sedan när Naturskyddsföreningen var ute och scoutade liksom vilken skola skulle vi vilja samverka med. Och då hittade vi henne. Mm. Och hon är nog lite lonely natt, alltså, för hon bara ger sig inte. Nej, men det här måste gå. Det måste gå. För det handlar om framtiden. Och som Lars Epstein sa, framtiden är den enda tid som vi kan påverka. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Tack.